Det är inte tisdag, det är söndagen den 3 augusti 2014 och det är dags för slashat.se med mig, Tommy, Jesper, Magnus och Johan. Ja, det är ju faktiskt en söndag idag för att grabbarna grus här. Inte jag, men de andra tre pojkarna ska iväg på... Ja, så Magnus, du får ju klara dig. Vad ska ni göra den här veckan? Herregud, vi ska välta Gotland, ska du veta. Mm. Vi ska åka på medeltidsveckan. Och jag tror det var backslickveckan på Gotland ni skulle på. Almedalen har redan varit. Ja, jag har ju lurat med de här bägge gossarna, både Jesper och Johan. Så ska vi klä i dem, de allra finaste av medeltidskläder. Fylla dem med mjöd. Och äta mycket vildsvin och hålla sig från backslicket faktiskt. Alltså, det krävs ju en och annan bild på valfri social media under den här veckan, hoppas jag. Det kommer det att kunna bli, det kan du lita på. Underbart. Och sen också, vildsvin är gott, håller borta från mjöd spontant. Smakar inte gott, smakar bark. Hålla sig borta från det är ju därför vi åker ner. Eller? Ja, det är inte gott, kan jag säga, rakt av. Magnus hade mig ett mjöd och ett vildsvin. Du har ju provat mjöd, Jesper. Jag har druckit mjöd, jag har inga problem med mjöd. Alltså, det finns öl som är gott, men alltså, ska man gå runt där och leka träl från förr så måste man ju dricka mjöd. Man kommer ju lära sig älska det, precis som champinjoner och kaffe. Jag har egentligen hur många frågor som helst där runt omkring det här evenemanget. För att, alltså, finns det som en social struktur inom... Alltså, är man träl? Eller kan man välja att vara egen fri man eller vad man ska kalla det för? Eller går alla in som nubbnivå och får jobba sig uppåt i hierarkin, Magnus? Det är ju dels en fråga om engagemang och hur mycket tid man vill lägga på resten av året. Och givetvis en ekonomisk fråga. Ja, just det. Och lite grann vad man känner såklart. Jag är ju den enkla mannen, va? Helt utan teknik går jag där som träl mer eller mindre. Och ganska nöjd med tillvaron, trots allt. Nej, det kan jag tänka mig. Och bara att hänga med vänner, bara det i sig är väldigt trevligt. Mindre trevligt har det varit den här veckan. Rent tekniskt, Jesper, vad är det som har hänt under veckan? Ja, det är mycket har hänt och vi är glada för att det här hände innan den 1 augusti. Av flera anledningar. Vi har flyttat våran RSS-feed, det vill säga den URL:en som ni som prenumererar på Slashat får hem nya avsnitt. Och vi har flyttat alla våra avsnitt till SoundCloud av flera anledningar som vi ska gå in på en vacker dag. Men en utav nackdelarna när man flyttar dit är att alla avsnitten helt enkelt läggs upp med nya ID:n där. Vilket gjorde, och det tänkte vi inte riktigt på, att när vi väl flyttade över dit och sen flippade våran switch så... identifierade de, eller vissa klienter fixade det, vissa gjorde det inte, att den identifierade alla avsnitt som nya, vilket gjorde att vår statistik ser ju fantastisk ut för ett par dagar där, för att alla med en prenumeration laddade ner nästan alla avsnitt. Många med en prenumeration, inte alla. Nej, inte alla, men många. Och vissa olika klienter beter sig lite olika, och även vissa som kört samma klient har upplevt lite olika beteende. Vi missade den pucken lite, och vi har även haft lite små finlir som vi har behövt justera efter det. Och vi hoppas att ni kan förlåta oss för att eventuellt ha förstört lite data. Fast jag tänker att om man har att synka podcast ner över cellular eller mobildata så har man inte en jättelåg cap, så vi kanske kommer undan med det. Och att det var slutet av månaden, så att det kommer en ny batch med megabytes 1 augusti. Vi hoppas på det. Och sen som Jeppe var inne på, anledningen i mångt och mycket är att vi har tidigare hostat alla filer själva. Och det är ju så att ibland har man nätverksproblem och då dör slashat.se, och då kan ingen ladda ner podcasten, varken från iTunes eller från något annat nätverk, för alla träffar i slutändan slashat.se då. Så då tittar vi på det och sa att SoundCloud är bra, för då kan man hosta filerna hos dem, är väl tanken egentligen. Så att vi slipper hamna, för vi vill ha ner den 48 timmar eller någonting senast, och då kunde ingen ladda ner våran podcast på 48 timmar. Och det är inte okej, Johan, alls. Nej, det är det absolut inte. Inte de här dagarna där alla förväntar sig att allting alltid ska finnas tillgängligt. Ja, exakt så. Och då tänkte vi att då hittar vi en stor samarbetspartner egentligen i SoundCloud som sköter den biffen åt oss. Men som Jeppe sa, vi ber om ursäkt för detta. Det kommer inte hända i år. Ja, nej. Jeppe, har du någonting med Jesper? Slutet där.
Ja, absolut. En extra rolig funktion med SoundCloud är ju såklart att deras kommentarsfunktion fungerar väldigt bra med podcastformatet. Man kan helt enkelt kommentera i ljudspelaren på SoundCloud precis där vi pratar om saker. Så vill man ha lite någon sorts feedback-möjlighet så kan man ta det precis när det sägs i själva spelaren. Då får man lyssna på slashat.se eller på vad vi nu har vår show. Men det är väl ett bra ställe. Absolut. Evenray.se. De som lyssnar där igenom. Då ska vi se. Vi har lite saker att gå igenom. Förra veckans poll ska vi gå igenom. Johan fick inte chansen att rösta den här veckan. Varför fick du inte det, Johan? Och så kan du berätta lite om pollen som sådan. Nej, det är ju så. Jag glömmer ju alltid att rösta för att jag röstar inte precis innan. Jag röstar alltid i slutet. Men idag så bytte vi ju den här pollen alldeles för tidigt innan jag hann rösta. Att vi inte hade någon stor ritual av det som vi annars har när vi kör live i chatten. Men förra veckans poll var ju någonting som tangerade mitt rant där, tror jag, framförallt. Hur många chattappar har du på din telefon? Ja, det är tystnad där. Vänta, Johan. Johan som inte fick rösta kanske ska låta dig officiellt få möjlighet att rösta här. Ja, eller så var ni allihopa de som röstade noll där. Inga chattappar på er telefon. Jag har 7 stycken och så har jag skrivit 8 här inom parentes. Beroende på om man räknar en app som en messaging-app eller ej. Men 7 stycken helt rena meddelande-appar har jag installerat på min telefon. Och ja, som jag sa i förra veckan, jag tycker det är absolut för många. Jag stör mig på att det inte finns ett protokoll. Som alla hade kunnat ha gemensamt. Sen hade man kunnat ha 1000 olika appar om man hade velat. Då hade man bara kunnat välja den bästa appen. Men att vi ska ha 7 stycken appar som inte kan prata överhuvudtaget med varandra tycker jag är fruktansvärt. Tommy, hur många appar har du installerat på din telefon? Jag valde att inte räkna Instagram till exempel. Som man kan chatta i via meddelanden. Utan jag tog renodlade chattappar. Och då är det 2 stycken. Då är det WhatsApp och Hangouts. Det är de enda jag har. Och så kommer de skrika, men Facebook Messenger har jag inte installerat. Av rent principiella skäl. Så att bara Hangouts och WhatsApp bredvid sms då, som får anses vara default. Det kan du inte gärna ta bort om man säger så för en mobiltelefon. Men den ingår nästan i Hangouts-appen också, va? Ja, det kan man. Ja, det kan man säga också. I alla fall på Android. Det är samma sak på iOS med One, att den är bakats in. Nej, man kan inte göra någonting med meddelande eller SMS i Hangouts-appen kan man inte göra. Men jag har räknat min meddelande-app eller min iMessage-app som en app. Okay, en utav alla de här 7 apparna. Jag kör ingen Snapchat, inget annat sånt, utan det är bara Hangout och WhatsApp. Jonasson? 2 har jag. Och jag kör Facebook Messenger sparsamt, men den finns där. Och sen är det ju Hangouts då. Där är det ju både Hangouts-konversationer och SMS som jag hanterar via den appen. Och det är bara de rena 2 apparna jag har. Och vi släpper frågan vidare till Jesper sen då, som sista man ut. Jag har 5 appar. jag är imponerad. Vi har, nu har inte Johan redovisat alla siffror här riktigt än, men jag är imponerad över folk som faktiskt har den sortens mängder. 5 stycken, och då här blir det lite skevt när man jämför Android mot iOS i och med att meddelande och Hangouts blir 2 här och 1 för er. Men då är det vanliga iMessage, Hangouts, WhatsApp, Messenger och Kick. Oh, Kick, okay. Den har inte jag faktiskt. Den får du installera, Johan. Den måste man installera så man kan kommunicera med alla. Det tar du över till nästa 9-10 bracketen här. Precis, ja, men, ska vi se, vad har jag? Telegram, WhatsApp, Hangouts, Messenger, iMessage, Snapchat och Text Secure. Men och så debatterar jag lite här om Tinder får räknas som en sån app. Men det är ju en kommunikationsapp, men den är ju egentligen för ett annat syfte. Så jag valt det, där kom den någon slags parentes. Jag har FaceTime även i min meddelandeapp, men jag kan inte räkna med det med gott samvete. Nej, det är inte meddelande. Nej, det är ingen chattapp på det viset riktigt. Nej, det var därför jag valde bort den. Men en övervägande majoritet, eller inte övervägande är det inte, men 42% har ju faktiskt bara 1-2 appar. Så att ni, du Tommy och du Magnus, ni faller ju in inom det där. Oho, så det var ju duktigt av er. Tack. Och sen har vi 36% då som har 3-4. Och sen dalar det väldigt snabbt. Sen har vi 8% på 0 appar.
Och då vet jag inte riktigt vad man gör med sin telefon. Om man inte kommunicerar. Ja, men för mig är det ju den största grejen man gör på sin telefon. Det är att kommunicera med andra människor. De har en Windows-phone. Men de här har kanske inte ansett att sms räknas som en, som en chat-app. Kanske. Kanske. Och ja, sen är det 8% på 5-6 appar, 3% på 7-8 appar som jag hamnar då i alla fall. Sen 1%, 1%, 1%. Ja. De övervägande majoriteten har ju 1-4 chattappar i alla fall. Ja. Det är alltså en person som har fler än 16 chattappar. Men det känns som en sån där det vore lite på skojröst. Ja, men då har man ju räknat Wordfeud och räknat alla de andra apparna där man kan chatta. Ja. Så kan det vara. För då man lägger sin egen värdering i detta. Ja. De har ju uppåt en 10. Men ingen har alltså Skype? Jo. Eller när jag har tagit bort den från telefonen för att den suger så mycket batteri nu, ser man ju i iOS 8. Men den, jag vet inte, jag skulle inte räkna den som en chat-app. Den ligger i min telefonmapp. Telefon är ju kanske konstigt kanske namn. Mer telefoni. Jag har aldrig använt Skype som instant messaging. Oj, kom ju på en ytterligare en app. Jag har ju Verbs också. Men gör inte du det, Jesper? Använder inte du Skype som kommunikation på jobbet? Även IM? Jo, fast aldrig från mobilen. Ja, okej. Jag använder faktiskt inte Skype överhuvudtaget i mobilen av samma anledning som Johan, att Skype drar så fruktansvärt mycket batteri. Jag har den installerad, men jag startar den inte. Det är min lösning på samma problem. En slight katastrof från Microsofts sida att det är så med Skype. Det är en snygg app i alla fall. Alltid något. Är den snygg? Nej, jag tycker den är snygg. Ja. Men det är för att den ser ut som Windows kanske. Sen är att det inte är helt konsekvent med... Operativt. Det finns så mycket andra fula appar, säger jag istället. Så. Kommer du in Johan och prata om snygga appar, vet du? Herregud. Snygga ämnen har vi för att göra årets sämsta övergång. Och det är faktiskt Johan som börjar kvällens nyhetsskörd. Take it away, Johan. Ja, vi har ju klagat här, framförallt under sommarshowen gjorde vi väl allihopa rantade lite grann över att vi hoppades på att batterier ska bli bättre. Mm. Och nu kommer äntligen Stanford, eller rättare sagt forskare på Stanford, med lite goda nyheter. Att man har lyckats förbättra de här litiumjonbatterierna som man har, som vi alla har i våra mobiltelefoner av olika storlekar. På ett sådant sätt att de kommer kunna bli 3-4 gånger bättre. Bara av att byta ut lite pryttlar i de där batterierna. Och jag är väldigt dålig på batterifysik och batterikemi, men man byter ut anoden i den här, anoden heter det väl, i de nya batterierna så att de också blir litium, och då får man lite bättre conversion rate av elektroner som ligger i någon slags sörja som åker igenom telefonen, och så blir det bättre utav allting. Det är i vanlig ordning inte helt klart än. Det finns ingen färdig produkt, inga färdiga prototyper utav det här, men på forskningsstadiet, och det båda har gått 3-4 gånger bättre än dagens nuvarande batterier. Och i och med att de använder samma teknik så kommer man hoppas på då att man kan byta ut de batterierna vi har idag. Om de här batterierna nu faktiskt kommer inom ett par år, så kan man tänka sig att man byter ut sitt nuvarande batteri mot ett sånt här nytt batteri, och så funkar allting bara, och så blir det bara 3-4 gånger bättre. Och det låter ju fenomenalt med tanke på hur mycket vi har klagat på det här. Jesper, du älskar batteritid. Ja, men jag vågar samtidigt inte tro riktigt på det här. Det är det enda jag vill ha. Jag vill bara ha bättre batteritid. Processorerna kan få vara lika snabba som idag om ingen bara gör mer komplicerade appar, vilket är okej för stunden. Alltså batteri, ge mig batteri. Och det här låter ju skönt. Och man har ju sett massa fina koncept och det ena och det andra som har visats på nätet, och både i YouTube-videos och i fina forskarrapporter. Men det är liksom aldrig någonting som mynnar ut i någonting på riktigt, och jag känner väl att här finns det väl en risk att det också kommer... För en sak du inte nämnde, priset, vad är kostnaden för det här? Det är bara bytt ut materialet, men det andra materialet är 100 gånger dyrare kanske, då lär vi ändå inte få se det i en konsumentprodukt. Nej, det är det som är det fina med det här, att dagens litiumjonbatterier, där är de här anoderna då, det är en... Ett litiumjonbatteri består egentligen av en anod, en katod och en liten sörja som man kallar elektrolyt. Och den här elektrolyten då, det är det som är själva litiumet. Det är ju där massa elektroder far runt i den här sörjan. Och sen så fram och tillbaks. Fram och tillbaks. Och sen så har man anoden och katoden som ser till att man skjuter igenom de här elektronerna i ett ordnat flöde genom alla kretsarna. Och i dagens batterier
så är den här anoden som plockar upp elektronerna från sörjan och skickar ut den i telefonen, den är inte utav litium, vilket gör att mellan den här anoden och den här anoden kan inte plocka upp riktigt alla elektroner på ett vettigt sätt ur den här sörjan av elektroner. Men det de här forskarna har gjort är att kunna bygga en anod som är av litium så att den kan plocka upp i stort sett alla elektroner ur den här sörjan på ett så effektivt sätt som möjligt och sen kasta ut den i telefonen utan att det sker massa, att det försvinner en massa grejer i något, ja. Så att det borde gått på så sätt att man, det är inte en revolutionerande ny teknik på det sättet, utan man bara byter, man ser till att hela batteriet istället blir av litium istället för att man blandar in silikon och annat som man brukar ha på den där anoden annars. Mm. Och sen finns det en annan kul aspekt också. Det var jättebra utläggning där, Johan, också. För nu vet man lite mer hur ett batteri funkar. Men också det att det är ju den här som det israeliska företaget StoreDot presenterade tidigare i år, om det var någon gång i april eller vad det var. Och det var ju en teknik som kan ladda en Samsung S4 på 26 sekunder. Från tomt batteri till fulladdat på 26 sekunder. Och det är en annan kul aspekt av problemet egentligen, att vi tänker hela tiden vi måste ha högre kapacitet i själva batteriet. Men om vi kan effektivisera laddningen så till den milda grad att man bara helt enkelt kan ladda upp den på 30 sekunder, så kanske det är okej att ändå ha en batteritid på ett dygn, för du kan på en väldigt snabb väg få tillbaka den till 100%. Eller vad säger du, Magnus? Jag reagerade lite grann på det fokuset som du gav Johan här, just mobiltelefoner. Mm. Är detta någonting som först och främst är tänkt för mobiltelefoner, eller pratar vi liksom är det industribatterier och för större typ av motorer? Nej, vi pratar egentligen på alla ställen där man använder litiumjonbatterier då. Det använder man ju i datorer, man använder det i elbilar och man använder det i telefoner. Det är väl framförallt telefonerna och elbilarna kanske som det, man tycker att det är störst problem med att batterierna inte räcker. Jag känner i alla fall att datorerna har kommit till en punkt, i alla fall de nya MacBook Airna exempelvis, som har 14-16 timmars batteritid. Man börjar hamna på en lagom nivå där, men mobiltelefonen tycker jag inte ligger på en lagom nivå, och elbilarna ligger ju absolut inte heller på en lagom nivå. Så att det här kommer man kunna använda på alla ställen där man idag använder helt vanliga litiumjonbatterier. De kommer kunna bli 3-4 gånger bättre. Ja, jag håller med dig, alltså, bättre batteritid behövs ju, men samtidigt när det är svårt, det är ny teknik inblandad, så tar det ju alltid tid att krympa den. Det känns som att man börjar ju alltid att implementera den där du har större implementationer helt enkelt. Och sen krymper du ner den till mobiltelefoner och klockor och vad det nu må vara på slutändan då. Men här kanske är som så att man börjar i denna änden, för det är här det behövs. Det är här det verkligen behövs, så att säga. Alltså, här är vi två olika sorters områden som forskar på två olika saker. Att ladda en mobil snabbt och att få ett batteri att hålla längre. Och jag tycker det är väldigt viktig forskning båda två. Jag kanske inte är riktigt lika optimistisk eller lika intresserad av den utvecklingen som Tommy pratade om. Att ladda snabbt, naturligtvis är det mycket trevligare. Men jag tror att den tekniken har mycket större användningsområde i till exempel bilar, för att kunna få elbilar att hållbart kunna stanna till och ladda enkelt likt vanlig flytande bränsle. Men en mobil, så tycker jag vikten att det större vikt bör läggas vid att få batteriet att hålla längre. Och bara glida över till det Johan sa här också. De får det låta ganska enkelt det här med att men det är väl bara att göra den här anoden i litium. Ursäkta om jag använder lekmäns termer här och fullständigt ballar ut på hela den tekniska aspekten på det hela. Men om det var så enkelt så hade man gjort det tidigare, och är det inte så enkelt så finns det alltid någon catch här. Ja, pessimist av rang antar. Ja, och det är väl det som är lite problemet här. Det här är ju inte en färdig teknik. De har fortfarande lite problem att få det här så effektivt som de vill ha det. Så att det återstår väl att se, men det här känns ju som ett av de mest lovande grejerna, för det bygger ju på befintlig teknik, bara att man har gjort det bättre. Och det tycker jag alltid är mer lovande än när någon kommer med en helt ny revolutionär teknik. Då vet man alltid på så här klassiskt vetenskapens värld manerat att men det där är minst 5 år bort. Det känns inte som att det här nödvändigtvis behöver vara det, för att det investeras så himla mycket pengar av olika företag in i batteriteknik idag. Att det är många företag som det går bra för idag,
som är beroende av batteriteknik. Där är Apple, Samsung, Tesla, Toyota, Volvo. Det är så mycket företag idag som använder litiumjonbatterier. Så det känns som att hystar man lite pengar på det här så kommer det lösa sig. Men var det inte lite grann det vi sa om bränsleceller också? För några år sedan. Fast där har vi det där problemet. Att det där är ju en helt ny revolutionerad teknik som skulle ta världen med storm. Och rent tekniskt fortfarande har potential att göra det. Bara det att man inte riktigt har löst det här hur man ska förvara vätet i de här bränslecellerna på ett vettigt sätt i och med att det är så flyktigt. Men det är ju fortfarande, bränsleceller är ju fortfarande en fantastisk teknik, men det är ju lite för nytt, lite för fräckt. Och det investeras inte särskilt mycket pengar i det, med att de man trodde där skulle investera pengar i det, som bilindustrin exempelvis, inte alls ville göra det för att folk hade andra, ja. Folk vill göra det på annat sätt. Där finns ju ett inbyggt motstånd såklart ifrån bilindustrin som i mångt och mycket drivs av, pun intended, oljeindustrin. Precis. Men jag ser ju mitt problem med batteritid exempelvis, om det nu blir 3-4 gånger bättre, att jag ser batteritid, det är lite som ett garage. Det spelar liksom ingen roll hur stort garage eller ett stort förråd du har. Du fyller alltid det där garaget eller förrådet med någonting. Och om du har ett 3-4 gånger större garage så betyder det bara att du kommer få plats med 3-4 gånger fler grejer. Och min oro är att om man har ett 3-4 gånger bättre batteri så kommer telefonen bara göra 3-4 gånger fler saker i bakgrunden, så att man är tillbaka på det här, att man ändå gör att man ändå bara har en dags batteritid. Ja, det är egentligen precis. Wow, nu har vi ju, nu kan vi gå från 3000 mAh till 30000 eller whatever. Nu kan vi ju köra spelen med en 4 gånger så kraftfull processor och verkligen måla upp de där 2500 gånger 1400 pixlarna ordentligt i 32 bitars färg och 60 frames per sekund. Så att, definitivt. Men samtidigt att det inte fler, jag förstår om det är, att det är svårt att tillverka batteriteknologi och att det tar tid, men i en värld där i alla fall delar utav marknaden för mobiltelefoni är väldigt fokuserat på specs, där det inte finns så där fasligt mycket mer att göra just nu. Det är verkligen bara små förbättringar för varje ny version. Att kunna cranka batteritiden kan ju vara nästa stora revolution, likt när vi gick från en kärna till två till fyra, och hur många det nu finns i den värsta. Det finns ju, här finns det ju, om någon kan lova dubbelt så mycket batteritid som någon annan, så har den ju en one-up på hela marknaden. Självklart, så är det. Så rundar man av ett ämne, mina herrar. Filibustrar sig rätt igenom. Jäklar, nu spillde jag öl här. Ja, en Jesper. Shit. Vilken tur att det är din tur då, Magnus. Ja, då tar jag oss vidare här direkt här, tror du. Torka upp det här sen. Eller ska jag hoppa emellan så kan du torka? Nej, hamnar det i tangentbordet? Nej. Ah, bra. Allt var det ingen Jesper. Nej, precis. Jag noterade här under veckan att Ryssland har inkommit med en liten propå till Apple om att, hörni ni, vi vill se er källkod. Det var ju så att under 2013 så har det ju varit extremt mycket snack om Edward Snowden och en massa läckor av information hit och dit. Och Ryssland, som den stormakt de är, börjar dra öronen åt sig. Och Apple är ju en stor spelare på mobilmarknaden. Man vill ju säkerställa att Apple inte då hjälper den amerikanska staten att spionera på Ryssland via Apples hård- och mjukvaror. Så därför har nu då president Putin för Rysslands räkning skickat en anmodan eller ett krav till Apple om att vi vill ha tillgång till eran källkod för att på det sättet kunna säkerställa då att USA inte spionerar på dem, helt enkelt. Apple säger då att det hela har börjat i att de har blivit anklagade för att de har satt in bakdörr i iOS då, vilket Apple givetvis förnekar. Och sen har den här förfrågan kommit då från Ryssland. Apple har inte svarat. Vi kan även notera att till exempel stora mjukvaru- eller affärssystemsutvecklaren SAP har fått
den samma begäran ifrån Putin. Microsoft har ända sedan 2003, sedan 11 år tillbaka, alltså, har man låter Ryssland ta del av källkoden för Windows, vilket är ganska intressant. Den läcker väl ändå oftast? Ja, den gör väl det. En sådan programvara, ja, den har ju hängt med ett tag, och det är klart att den har väl spritt sig lite mer för vinden än vad iOS har gjort i vilket fall. Jag funderar lite grann på detta och lite grann hur det skulle kunna påverka open source-plattformar. Kommer det påverka teknikföretags etableringar i Ryssland? Jag tänkte ju släppa in Johan här som är... du har mycket tankar kring open source, Johan. Mm-hmm. Även om inte open source har någonting att göra med att de vill se deras källkod, så kände jag att det fanns en beröringspunkt som absolut. Jag tror att du vill in på. Ja, min första tanke, eller spontana tanke, är ju att det spelar ingen roll om man ger dem koden för någonting. För det är ju samma sak, du får ju samma problem som du får med alla andra open source-projekt, att du måste lita på den som faktiskt kompilerar hela den här källkoden sen till en binär som folk faktiskt sedan kör. Till exempel om du kan ju dra hem hela källkoden till vilket open source-projekt som helst egentligen och kompilera den och köra på din egen telefon eller till om det är en app exempelvis, köra den på din dator. Men du kan inte vara helt säker på att den koden som du drar hem och kompilerar är exakt den koden som apptillverkaren eller apputvecklaren använder för att kompilera. De kan ju lägga till saker i efterhand som ser till att den här binären ter sig på lite andra sätt än vad den binären skulle göra om jag drog hem källkoden själv. Du tänker att de får all kod utom sista raden, kan man säga. Ja, men precis. Att man lägger på. Det är lätt i ett sånt läge. För det är, man säger, det är ju som med all mjukvara, det har ju med tillit att göra. Att jag litar på att Mozilla eller Google i Chrome-fallet exempelvis. Och sådär. Jag litar på att de inte lägger på massa fuffens när de kompilerar sin binär. Men jag kan ju egentligen inte veta det. För jag kan se ändå att de skiljer sig. Och i Chromes fall exempelvis så bakar de in massa flash och grejer som inte finns med i open source-varianten och andra grejer. Så man vet ju inte. Det är ju en fråga om tillit. Och där så fallerar ju det här med en gång. För de litar ju uppenbarligen inte på Apple. Varför skulle de lita mer på Apple om de fick källkoden? För det behöver inte betyda någonting egentligen. Och vi har ju sett att det finns ju även på open source-projekt, som till exempel OpenSSL och sådär, så har vi ju haft väldigt mycket säkerhetsproblem där man kan tänka sig att NSA har haft en ingång till många servrar och mycket annan information i Ryssland. Och det har ju liksom ändå varit ett problem fastän de har haft källkoden till alla de projekten. Ja, för alla kompilerar sin egen programsnutt utav det där och kan lägga på vad man skulle vilja då. Ja, men precis. Tommy? Ja, alltså Johan, du sa det jag tänkte säga, det var just det att så länge du får en binär skickad till dig så spelar det ingen roll ifall det är open source-projekt eller inte, så länge du inte kompilerar själv. Jag har svårt att tänka mig att man kompilerar hela iOS på egen hand av olika anledningar. Det finns säkert några som Johan också var inne på, jag vet inte varför jag repeterar allt du sa, men det finns ju många tredjepartsgrejer som ändå inte är open source, som betyder att de förmodligen inte kan kompilera i slutändan ändå. Men vad jag vill säga var att vad Ryssland borde göra, då kan väl begära ut detta och det kommer inte ge dem någonting. De borde egentligen reverse engineera eller bara lyssna på trafiken som går in och ut en iOS-enhet och göra det som alla andra gör, att faktiskt hitta brister i iOS själva. Eller försöka hitta om man faktiskt data skickas fram och tillbaka genom en bakdörr eller något liknande. Jag menar, vi får inte glömma att jailbreaking i mångt och mycket är ju att de hittar ganska seriösa och omfattande fel i iOS. Jag menar, och det är ju, jag ska inte säga att det är hobbyister, i mångt och mycket är det ju killar och tjejer som är väldigt professionella i vad de gör. Men sätter man en duktig del på gru eller någonting där, så ska jag verkligen gräva sönder iOS och lära dem hitta ett och annat hål in i det systemet ändå. Och det gäller även Android, naturligtvis. För inte göra ja, Magnus, varsågod. Men okej, detta är alltså... Är detta egentligen en helt uppåt väggarna galen begäran av Ryssland? Det ger dem ingenting med andra ord? Det skulle jag vilja säga. Helt meningslös. De får ju en massa källkort som de kan utnyttja i andra syften. Får de ju. Så att på så sätt så är det inte en helt dum... Om man ser det från deras ögon så är det ju en fantastisk möjlighet att få tag på en massa bra källkort.
Ja, lite så kände jag också. Sant, lite coding by example egentligen. Precis. Men han har så här, vad bra, det blir bra till vårat Russian OS istället. Mm-hmm. Men och det kommer ju, då kommer vi vidare in till min andra frågeställning. Kommer detta eventuellt att påverka då etableringar bland teknikföretag i Ryssland? Att de inte vill sälja sina produkter där till exempel för att inte riskera att behöva lämna ut källkod? Jag tror, detta är ett politiskt utspel tror jag bara. Att Ryssland vill dunka sig lite för bröstet och säga att ska ni jobba på våra mark så ska ni allt göra som vi säger. Men de är inte mindre kapitalister än många andra länder, att de måste ändå få in den här typen av smartphone-företag in i landet. Och jag tror att de kommer inte säga nej till Apple och stoppa dem i dörren bara för sakens skull. Men med tanke på de sanktioner vi har mot Ryssland just nu i EU framförallt. Så nej, det här är ju, det heter någonting i politikens värld när man slår ett slag i luften, men det betyder ingenting. Men man har slagit i luften, vilket gör att man har gjort det man ska. Och det är väl ungefär där jag kategoriserar detta. Men samtidigt då så är Microsoft ändå villiga att ge bort sin källkod till Windows, till ryssarna. Så att på något sätt så har du ändå, det har ju trätt i kraft de här, jag vet inte om det är lagar eller vad deras, något annat mandat som de har i Ryssland för att få ut den här informationen. Men de, på något sätt så har de ändå kunnat få det från Microsoft. Så det säger ju ändå en del om hur seriöst det är. Fast där tror jag har att göra med att de fick det från Microsoft 2013. 2003 till och med. 2003 menar jag, förlåt mig, 2003, just det. Och nu är vi inne i 2014. Det är alltså 11 år sedan. På den tiden så var det mycket enterprise egentligen. Jag tror att Microsoft ansåg det vara ett tillräckligt dyrt pris för att komma in i företagsryssland. Nu pratar vi, iOS är väl ja, med stor majoritet privata konsumenter, eller konsumenter helt enkelt. Och då är det en annan spelplan tror jag. Att Ryssland vill ju också ha ett eget Silicon Valley. De vill också vara en del av den teknologiska utvecklingen som finns på ett annat sätt än vad kanske SAP reflekterar i deras affär. Det är ju bara business to business egentligen. Alltså det kan ju ha varit, precis som du är inne på där Tommy, att alltså, de vill ha in Windows i den ryska staten till exempel och köra det på deras maskiner. Okej, fine. Då ska vi ha källkoden. Så kan vi börja snacka sen. Och sen en liten hutt med Jeltsin vodka på det, så är affären i hand. Undrar om det är så. Det är klart. Har någon gjort business med ett ryskt företag av våra lyssnare så får ni twittra oss eller Facebook oss. Jag har gjort business med ett ryskt företag. Har du shottat vodka efter dealen? Det löser man med whisky och äpplejuice. Åh herregud, då finns det en viss... För det finns, alltså, min far är ju kroat. Och det finns alltså en sydeuropeisk tradition med att dricka sprit i samband med avtal. Mm. Det kan vara att jag köper in traktor. Ja, men då skålar vi på det. Det kanske ligger något i det då, att man faktiskt, för man ser ju det i Hamilton-filmer och sånt där, att då dricker vi sprit. Men det kanske är så. Så alla är glada igen. Alla är glada. Ja, men, känner vi oss nöjda där, Magnus? Det var ändå ditt ämne. Ja, jag är supernöjd. Är ni nöjda för att säga det ni vill säga, så tycker jag att vi ska släppa in Jesper med kanske veckans forumtråd. Det känns väl som en bra halvtidssyssla. Veckans forumtråd går under rubriken Setup för en inbiten hobbyfotograf. Det är användaren Fake23 på forum.array.se. Han har på något sätt fått uppdraget av någon han känner att föreslå en setup för den här fotografen. Hur han smidigt ska kunna hantera sin lagring, hur han ska kunna koppla ihop det här. Jag tror till och med något sorts datorköp är inblandat. Hur man får bilderna via från kameran hela vägen till datorn och sen av någon anledning ut som en presentation på en tv via en PlayStation 4. Och han har en skönt lös budget, så den är inte särskilt definierad. Han säger motsvarande begagnad bil, vilket är att säga ingenting egentligen. Det finns många sorters begagnade bilar. Men det verkar som att det funkar går före priset där, så att det verkar väl kanske finnas lite flexutrymme där. Och det här med ett fotoflöde, det vet Johan, det är inte lätt att hitta rätt verktyg för det där. Nej, Man går bete redan på lagringen tycker jag. Ja, verkligen. Det är ju nästan det som jag ser mest fram emot i iOS 8. Jag tror att det kommer bli min fotolösning. Jag hoppas verkligen att det blir. Det hjälper ju inte Fake 23 här, men det hjälper oss och det är nästan lika bra. Ja, precis. Och det är ju ändå det viktiga med den här showen. Ja, det är ju därför vi har startat.
Ja, men alltså in i veckans forumtråd ligger under kategori datorer hårdvara och heter då som sagt setup för en inbiten hobbyfotograf. Det jag skulle vilja tillägga där, det är bara se till att ha backup. Mm. Inte minst viktigt. Det är A och O. On-site och off-site. Tre stycken är det, va? En lokal backup, en off-site. En lokal. Det är en bra början att ha en två, kan jag tycka. Man behöver inte gå tre från början. Nej, det första är väl att ha en. Ja, exakt. Om två verkar för jobbigt och att man skiter i det, då kanske man ska skaffa en. Men tre är väl, du har originalet. Det är ju inte en kopia i sig själv, utan det är originalen. Sen så har du en lokal backup, det vill säga en USB-disk eller någon NAS i ditt hem, som är din första backup. Och sen så har du ytterligare en offsite backup som kan vara någon cloud-lösning eller att man går över med en USB-disk till sina föräldrar en gång i månaden. Eller en gång i veckan helst kanske, om man har tid. Just det. Så sitter vi ändå här med... Jag tror att du slog huvudet på spiken där, Tommy. Och så sitter vi ändå här med så här leksaksfilsystem där vad som helst, när som helst kan korrumperas utan att vi överhuvudtaget kan märka av eller se det. Det är faktiskt så att, men lyckligt... Ja, det är faktiskt så. Men ja, mina backup-lösningar är ganska enkla. Jag har ju inga... Jag har ju bara kod egentligen, och då är det GitHub och sen lite kopieringar på de reposarna. Men det var inte det som var frågan, utan nu går vi vidare i... Kör vi. Porr. Porr och sport i kombination. Ja, men precis så. Och då i huvudsak e-sport. Det var nämligen så att för ett tag sedan så visade en porrsajt på nätet ett intresse för att sponsra ett e-sportslag i League of Legends eller Dota 2. Man kan väl säga att många tog det här med en klackspark egentligen. Men nu verkar det faktiskt som att kontrakt är redo att skrivas med ett ännu ej namngivet lag då enligt den här porrsajtens Twitter-konto. Och det är en omfattande porrsajt på nätet. Och även andra porrsajter av stor volym egentligen har velat sponsra bland annat Street Fighting-spelare. Och då pratar jag alltså inte om folk som slåss på gatan, utan folk som spelar Street Fighter tidigare. Och alltså, en frågeställning ni kan låta marinera en stund i era huvuden medan jag går på nästa del i mitt e-sportsämne här då, är egentligen porr och e-sport, eller porr och sport rent generellt, går det hand i hand. Och innan jag slänger ut frågan till något namn så ska jag också nämna att det går ganska bra för e-sport för övrigt. Förutom då att den största prispoolen, eller första prispengarna, har uppnåtts eller har skett så att säga. I alla fall $5 million var första priset i Dota 2-turneringen, eller turneringen, den internationella tävlingen då, som delvis arrangeras av Valve. Jag snabbgooglade lite om det var fler som var med här. Det är ju inte Valve, tror jag, som lägger $5 million ur egen fricka, utan jag kan tänka mig att det finns sponsorer inblandade i det också. Men förutom då att det var världens största pris, eller första prispool, så var det även så att den här tävlingen sågs av nästan 20 miljoner människor med en peak på nästan 2 miljoner samtidiga tittare. Så det går onekligen bra på e-sportsfronten, tycker jag, är superkul. Jag egentligen så ser jag ingen skillnad på en prestation av en längdhoppare eller längdhopperska, en längdhoppare kan man säga, eller en kille eller tjej som spelar Dota eller Command & Conquer eller vad det nu de spelar. Det krävs samma typ av dedikation, det krävs samma typ av träning och samma typ av all-in-människa egentligen för att göra det. Jag menar, jag kommer aldrig kunna vinna ett maraton till exempel, för jag har inte den typen av fruktansvärda vinnarinstinkt, och jag kommer lika gärna heller aldrig kunna vinna en Dota 2-turnering. Jag menar, jag är väl medium till medium plus duktig på att spela dataspel så att säga, men det krävs en annan typ av människa än vad jag är. Nu ska jag mot Jesper få svara om porr och e-sport går hand i hand, Jeppe. Det är lite motsägelsefullt där att säga att e-sport är så stort, och så verkar det som att ett porrsajt kan signa ett sponsoravtal. Jag tycker det tyder på fullständig motsatsen. Att inget framgångsrikt seriöst tar in sponsorer för porr. Fast då kan man ju egentligen fråga sig skulle en porrsajt få lov att sponsra svenska damlandslaget i curling? Och vem skulle säga nej till dem? Finns det ett internationellt organ som säger att nej, men porr och curling går inte hand i hand? Nej, det finns det inte, men de som sysslar med curling kan ju säga nej, för att vi vill inte förknippas med den sortens verksamhet.
Så att e-sportare skulle acceptera det här betyder antingen på desperation eller att de helt enkelt kan identifiera sig med produkten, vilket kanske känns ännu värre om man ska göra e-sport till en stor, rumsren, riktig sorts sport. Jag tycker överlag, jag kanske låter lite torr och tråkig, men som professionell verksamhet som inte sysslar med porr så kanske man inte vill bli förknippad med porr om man vill ha ett sorts anseende framöver. Är det kanske där man har ett litet problem? För att jag kan svara på min egen... Det är ett stort problem, skulle jag säga. Jag kan svara på min egen fråga angående curlingen där. Alltså, OS har ju ett internationellt organ som heter IOK, va? Internationella olympiska kommittén. Som ansvarar just för de här typen av frågor. Och det är kanske det som är problemet. Just ja, teamet att kan ju fortfarande få spons från vad som helst. Nej, jag tror vet inte om de får det. De får ju inte ha en t-shirt. Svenska skidlandslaget är ju sponsrat av Volkswagen till exempel. Det har ju inte OS med någonting att göra. Nej, men frågan är, kan IOK säga nej till skidlandslaget och säga att men ni har ju en porradress, porr-URL på era tröjor. Ni är inte med i OS i år. Det är så enkelt där. För att det kan de nog. Du får väl inte ha någon reklam på det i OS? Är inte det hela poängen med OS? Att inte få vara någon reklam på arenor eller på kläder? Möjligt också. Men min poäng var i alla fall att den typen av sportevenemang är så etablerade idag att det finns ett kontrollstruktur runt det, ett organ som sköter det här. Och vi kanske inte är där än med e-sporten, utan det är lite vilda västern fortfarande. Att det finns olika silos egentligen med olika arrangemang som finns runt om i hela världen. Och ja, jag vet inte, vad ska jag säga? Johan, du har säkert en åsikt också. Eller, ja, säg bara något. Ja. Prata! Jag pratar lite. Nej, men jag tycker väl samma som er egentligen. Jag tycker inte att de här två hör ihop. Jag tycker att e-sportsindustrin verkar ha problem nog som det är med att erkänna exempelvis kvinnliga spelare. Och vi har, det är inte så jämställt i e-sportsvärlden som man skulle vilja att det var. Det är inte så jämställt i sportvärlden överhuvudtaget som man skulle vilja att det skulle vara. Men det här kommer inte hjälpa. Det tror jag inte. Då blir det helt plötsligt två stycken världar utav kvinnoförakt som möts, och jag tror inte att det kommer skapa en bättre värld där vi får mindre kvinnoförakt, utan jag tror att snarare tvärtom. Men om jag får lägga djävulens advokat, för att ni har egentligen, ja, ni har egentligen kanaliserat båda mina åsikter här egentligen. Men Är det kanske så här det måste ske? Att man måste, och en djävulens advokat nu, man måste liksom mata in pengar i detta för att det ska bli stort. Nej, jag håller... Det är ju redan stort. Och pengarna kommer ju från andra ställen, uppenbarligen redan. Så att jag tror inte att det behövs. Vi har just haft världens största tävling med högsta prispotten, så att det verkar ändå gå åt rätt håll utan att man blandar in snusk. Det är faktiskt sant. Och sen också ska jag nämna det att jag försökte leta fram lite vettiga jämförelser här på hur mycket är 20 miljoner tittare egentligen. För det låter ju som kopiösa mängder tittare. Men om man kollar på, jag tror det var sommar-OS 2011, så sågs det till och från av nästan 4,7 miljarder människor. Så att e-sporten har en liten bit kvar, men jag hoppas att min dotter och era framtida barn kommer att kunna se OS i e-sport lika väl som de ser på OS i vintersport, till exempel, om man pratar om, jag vet inte, vad man gör, man skidor och allt annat kul. Analog sport. Eller vara med för den delen och vinna. Ja, det hade varit ännu roligare. Ja, det var den roliga. Fast igen då, jag kan tro att det är nog fruktansvärt. Alltså, det är klart vi kan få några poäng när vi spelar Battlefield 4 här en kväll med två i kroppen. Men att vinna, att bli bäst i världen, även bara på e-sport, är nog ruggigt mycket mer jobb än vad man tror, tror jag. Men jag vet inte, man får se. Mer spel, Jesper, tror jag. Ja. Det är EA som har lanserat, eller de håller på att lansera en ny liten tjänst. Den ska få heta EA Access. Den är just nu i beta. Och vad är då det? Jo, det är en prenumerationstjänst för Xbox One. För det här, just nu för amerikansk marknad, men antagligen så kommer den väl att leta sig ut i resten av världen om det här nu går som de har tänkt. $4.99 per månad eller $24.99 per helår. Och det här ger dig då tillgång till vad EA skulle vilja kalla deras egna vault, eller deras lilla, ja, vad ska vi kalla det, skåp med spel helt enkelt.
Ett abonnemang med EA Access ger dig då obegränsad tillgång till utvalda spel, i alla fall just nu under betaperioden. Under den här perioden så ingår 4 spel, är FIFA 14, Madden, NFL 25, Peggle 2 och Battlefield 4. De har sagt att snart kommer det att komma fler spel. De säger däremot inte om alla spel för Xbox som kommer från EA kommer att ingå. Just nu så verkar det ändå handla om ett visst sorts urval. Man kommer även att erbjuda sorts beta-testa-spel. Man kommer få tidig access till multiplayer-spel och helt enkelt behandlas lite, lite bättre än alla andra. Skulle du få för dig att köpa loss ett spel som du har prenumererat på så kommer du få 10% rabatt på det. EA kallar det här ett partnerskap tillsammans med Microsoft, och om det kommer att finnas något stöd för EA Access på någon annan plattform är just nu ganska såklart. Jag vet att när jag tog upp ämnet här lite innan vi började spela in, Thomas, så sa du, oh, det där vill jag prata om. Så vad tycker du? Det är ju ganska bra, kan jag tycka spontant. Man kan alltid prata om spelutbud och hur illa det är. Men låt oss säga som så här att Battlefield 5 är ju inte runt hörnet, men det kommer ju att komma inom något år eller två. Ja, det kan man väl säga med rätt stor säkerhet. Ja, jag menar, $5 i månaden motsvarar 36 kronor. Så då dunkar vi på ytterligare 25% för att få det till svenska med moms och allting. Det är en 50-lapp i månaden för det. Jag menar, när Battlefield 5 släpps så kommer det kosta förmodligen 599 kronor. Det är det nästan, så bara istället för att köpa hela Battlefield 5 så kan jag köpa det här för $5 i månaden eller 50 kronor i månaden. Och sen spela i lugn och få andra spel så att säga på köpet. Det här faller väl ganska väl in under den Netflix, Spotify, Google Play Music-värld som vi lever i idag. Och jag ser inte varför spel skulle vara någon skillnad här egentligen. Sen kan man ju alltid ställa den enklaste frågan, att tror du någonsin att Battlefield 5 kommer att premiärsläppas i Access? Nej, förmodligen inte. Där kommer de skicka bak om ett år eller någonting när Battlefield 5 börjar tappa lite dignitet. Det är då det faktiskt kommer att börja komma in i de här. Men Epi, kan du klargöra en sak för mig? Och det kan vara lite så att jag kanske missar lite där, men detta är alltså spel. Det här är ingen streaminglösning. Det här laddar du ner spelet. Ja, det här laddas ner, så att det är ett lokalt lagrat spel, digitalt levererat så att säga. Jag gillar inte riktigt att du jämför det med Netflix och Spotify, för det här är ju mer HBO-lösningen. Det är alltså 50-lapp för endast EA:s spel, och nu kanske EA har lite större fäste på spelmarknaden än vad HBO har på tv-marknaden. Men jag tycker inte det är fair, för att det är bara en spelare. Det skulle potentiellt kunna bli en 50-lapp EA, det skulle kunna bli en 50-lapp Valve, och nu har inte jag koll på vilka som har publisher-avtal med vem här, men det blir många 50-lappar om du ska prenumerera på ett brett utbud av spelleverantörer. Jag hörde, och där har du en bra poäng. Sen kan jag väl tycka att många av de spelen jag spelar finns ändå hos EA i mångt och mycket, så att jag håller med dig, det kanske är svagt argument att jämföra med Netflix. Det är ju faktiskt, det hade varit mer intressant om till exempel Valve som gör Steamboxen, va, att om Steam kunde släppa en Steam Access till Xbox One eller PS4, det hade varit superintressant, för de har ju redan alla avtalen klara med publishers. Och så får du en ganska bred, fast vad säger, du kommer aldrig få EA-spelen genom Steamboxen. Så att, ja. Alltså det här är nog någonting mer att jämföra med typ musiktjänster som Sony Music Unlimited till exempel. Det är väl bara Sonys musik på den. Men Jeppes exempel där med HBO är ju jättebra, för det är bara HBO-serier. Ja, och sen, jag menar, om man tittar på EA:s spelkatalog så man kan ha kul en ganska lång stund bara i deras spelkatalog, utan att behöva gå så mycket längre än så. Du kan ju spela alla Sims-spelen. Till exempel, eller Star Wars Battlefront när det släpps. Titanfall, Battlefield 4, Need for Speed, NBA Live, FIFA-serien, UFC. Det finns en annan spelare i. Fast man hade inte alla spel, utan det var bara ett par spel. Ja, nu. Precis. Japp. Yep. Och det känns ju ganska ovärt jämfört med exempelvis PlayStation Plus, och jag vet inte om har Xbox någon annan sån tjänst som de har. Berätta gärna lite om PlayStation Plus. Jag vet inte riktigt vad det är för något. PlayStation Plus är ju, det var ju framförallt, ett första steg var ju Sonys, eller från början så var det ju Sonys svar på Xbox Live, heter det, va?
Där man betalar en årsavgift för att få spela online och lite annat. Och sen så utvecklades det till en tjänst där man även nu mera får typ 3 spel i månaden. Gratis spel. För att du har PlayStation Plus. Oftast ett spel som är ett år gammal eller något sånt där. Får man gratis PlayStation Plus. Det är bara att ladda hem till sin PS3 eller numera PS4 antar jag. Och så får du bara de spelen så länge du har fortsätter hålla ditt PlayStation Plus-konto. Men du kan bara ladda ner de här spelen under den här månaden eller den här veckan. Eller beroende på hur de här spelen släpps. Samt att man har... att man har möjlighet också då att köpa spel betydligt billigare, vissa spel i alla fall, betydligt billigare på PlayStation Storen. Och det är också en sån här sak som förnyas varje månad med nya spel som man får extra rabatt på sådär. Okej. Okay. Det finns ju sedan ungefär ett år tillbaka även på Xbox-sidan som heter Games with Gold. Det är till Xbox Live Gold hos dem. Så man får, jag tror till och med att när inför releasen av Xbox One så fick du 2 spel i månaden av för 360 då. Och det har de fört över också då till Xbox One. Så den här månaden så får man Strike Suit Zero, Crimson Dragon och Motocross Madness for Freezes. Där de 2 första då är för Xbox One. Så att det där finns ju, men erfarenhetsmässigt sett där från Games with Gold i alla fall, som jag har varit väldigt involverad i, är ju att det är ju inte pinfärska spel, utan det är om du missade någon brakspel för några år sedan så kan du få det gratis nu i efterhand. Och det är så här i alla fall på Xbox Live with Gold. Du kan bara komma åt de här spelen så länge du har ett Gold-konto. Mm. Slutar du betala för Gold-kontot så har du inte längre tillgång till dem. Mm. Är det samma på PlayStation Plus också, Johan, eller? Det tror jag. Jag har inte ett PlayStation Plus-konto, men jag förutsätter nästan att om man avslutar sitt PlayStation Plus-konto så har man inte tillgång till de spelen som man har laddat hem genom det. Det förutsätter jag också. Och det antar jag är samma sak med den här EA-grejen, att du får väl inte köra de här spelen om du avslutar din prenumeration. Och man kan väl säga att om jag tittar på månadens plusspel för PlayStation 4 så är det Towerfall Ascension. Så att det är ju inte heller kioskvälta titlar som de... Och Dead Space 3. Ja, på PS3. Ja, det är precis. Men 360 har också väldigt mycket fina spel nu, men det är för att de flesta går över då naturligtvis till Xbox One. Jeppe, det var ditt ämne egentligen, men vi gick iväg lite på inget tangent där. Har du något mer att säga om detta? Ja, alltså det som är så bra med internet och inspelning av en podcast är att medan ni pratar så kan jag googla. Och jag får faktiskt fram information här om att Sony har svarat på den här lanseringen av EA och kommenterat varför, eller på frågan helt enkelt om det här kommer komma till PlayStation. Och Sony anser helt enkelt inte att det här är en bra deal för användarna. Och har därför tackat nej till att ha något liknande på sin plattform. Och hänvisar då naturligtvis till just PlayStation Plus som de anser vara... mycket mer uppskattat av PlayStation 4-användarna. Antalet medlemmar inom just Plus har ökat med det dubbla. Bara sedan PlayStation 4 lanserades. Och även om den kostar lite extra så erbjuder de betydligt mer och mer avancerade funktioner och kringtjänster. Och de anser väl att det helt enkelt är spåret. Och jag, personligen kan jag tycka att det är ett sätt att hålla det lite... enklare också, för det här Games with Gold, PlayStation Plus, EA, Access, normala, jag kanske stämplar mig själv som gammal här, men det är lite luddigt, hur ska folk veta vad de ska ha? Det hade väl bättre vinster med Spotify till exempel är att det är så enkelt, alla skivbolagen kanaliserar musiken rätt in i ett program, så behöver du inte tänka mer på det. När du måste ut och jaga egna tjänster med konstiga namn som inte är så tydliga, så tror jag inte på succé direkt. Jag skulle också vilja lite inflikningar angående Xbox Live Gold-varianten här. Det finns säkert även PS4, men de har Deals with Gold som är intressant. Att du varje månad får upp till 50% rabatt på pinfärska titlar. Så till exempel den här månaden kan du köpa FIFA 14 till Xbox One för $30 istället för $60. Så att bara det gör nästan Gold-medlemskapet värdefullt i mina ögon. Jag ville bara få sagt det i alla fall. Nu ser vi att Johan sitter och småstutsar lite och har åsikter. Mm. Ja, jag tycker ju att det är ganska... Jag vet inte om... Ja, för jag behöver tänka över min tankegång här så att jag inte säger någonting fel. Men jag tycker ju att Sonys utspel här är ganska bra. Jag tror att det här är en skadlig väg att gå.
Och jag vet inte riktigt varför Microsoft ger sig in i det här, men det är väl för att de ligger under för tillfället. De har lite panik, tror jag, runt Xboxen. Ja, de behöver lite content deals till det här kanske. Men indiespel, och om folk skaffar de här prenumerationerna och man vänjer sig vid den här typen av prenumerationer, alla HBO Nordic eller Netflix eller annat, om man nu kan man ju inte nödvändigtvis jämföra dem, men om det skulle komma upp en tjänst som Microsoft tillhandahöll som var mer som Netflix med spel exempelvis, eller Sony gjorde också en Netflix-variant av spel. Om alla de här ska ha sin HBO Nordic-variant, så missar man ju, det finns ju liksom inget som plockar upp alla de här fina små indie-titlarna i det här och gör en HBO Nordic/Netflix-variant för dem som har alla olika distributörer och allting och massa olika utvecklare utav de här spelen. Så det känns, på något sätt så känns det skönt att man inte plockar upp det här, för att jag tror att det kan vara skadligt för er. Kan ni bara förtydliga en sak för mig? Så gick Sony ut och sa att de sa nej? Eller gick EA ut och sa att Sony sa nej? Sony gick ut. Alltså, det här är ju lite av en game changer utifrån konsolvärlden som vi ser den idag. Alltså, betala $30 per år. Tänk dig nu att man är en ungdom. Alltså, hade jag haft det här möjligheten, jag hade Nintendo 8-bitars. Att kunna betala 300 kronor per år och få tillgång till 5 olika spel. Det är en stor besparing för de som kanske inte vill ha det absolut senaste egentligen. Men det är inte bra för spelindustrin, tänker jag. Eller det är inte bra för spelutbudet. För det kommer innebära att folk låser sig in i de här och inte är beredda att betala mer sen för andra spel. För att de tjänar ju igen det här på mängden av folk som skaffar de här prenumerationerna, såklart. Men det kommer ju hålla tillbaka de som faktiskt vill sälja sina spel. Fast det här är svårt att argumentera för, men jag kan tycka att det finns en viss överprissättning idag i spelindustrin som det är. 600 spänn är ju standard startkostnad för alla Xbox och Xbox One-spel och PS4-spel. Jag kan tycka att den prissättningen är ganska orealistisk som den är. Får de ner ett pris till 300-400 spänn som introduktionspris, och så hittar de mig närmare där. Fast då kan man köpa den 4 månader senare bara, så har du det priset. Men de är ju också sjukt överprisade via de här download-butikerna. Ja, det är också en annan bra argument man kan diskutera också. Jag är förvånad att... Men är det så överprisat? Alltså, om man ser till hur många timmars speltid man får ut av ett spel idag, om det är 15, 20 eller 40 timmar spel, det är ganska mycket timmars rent nöje jämfört med en film exempelvis eller något annat. En film kostar ju 100 spänn liksom att köpa. Alltså, den jämförelsen jag gör, det är ju att tittar jag i PlayStation Store till exempel, och så hittar jag Watch Dogs och jag hittar The Last of Us Remastered-versionen, och så kollar jag på prislapparna där. Och så kollar jag på min lokala butik där jag köper spelen boxade istället. Då anser jag att de är sjukt överprisade i de här download-storesen. Men du pratar ju om format snarare än konkurrerande kultur. Ja, det gör jag förvisso. Fast det är också lite svårt, Johan, att kan man ha en prissättning utifrån hur lång spelet tar i snitt att klara egentligen? Eller, men då skulle World of Warcraft vara jättedyrt. Men det är det ju. Nej, ja, ja, det är det ju faktiskt. Ju längre du spelar, desto mer kostar det ju. Okej, ta ett annat spel. Ta Mass Effect, som har en 50 timmar i alla fall innan du har blåst igenom det spelet. Kontra FIFA 14, som du kanske spelar med polarna 3 gånger per år. Jag menar, det är ju jättesvårt att ha en prissättning utifrån hur stort spelet är. Ja, fast du kan väl plöja mig ner väldigt mycket mer timmar i FIFA än vad du gör i Mass Effect. Och spelar du bara FIFA 3 gånger per år, så kanske det inte är värt att köpa FIFA i så fall. Nej, och då ska man kunna ha en prenumerationstjänst för det. För 300 spänn per år. Mm. Ja, jag ser vart du kommer ifrån. Men jag tror inte att det är bra för spelindustrin fortfarande. Eller framförallt inte, det är nog bra för EA. Det är uppenbarligen, annars skulle de inte göra en sån grej om det inte var bra för EA. Så det är klart att det är bra för EA. Redan där ska man ju vara lite orolig. Liksom. Ja, och så fort någonting är bra för EA så förutsätter jag att det är, för det är ju den absolut största speldistributören idag, va? Antar jag. Det är väl bara de och Activision kvar nästan.
Får förutsätta det, va? Ja. Men, du sa något intressant där om indie-gaming. Och jag måste säga att jag har nog aldrig spelat så mycket indie-spel på etablerade konsoler som jag gjort senaste åren egentligen. Mm. Senast idag köpte jag, detta är ju helt orelaterat egentligen, men jag köpte ju Shade of Light idag. Klart det är Ubisoft i och för sig, skitsamma, jag köper mycket indie-spel idag. Jag upplever att som indie-utvecklare så måste det finnas en större marknad idag än om vi tittar tillbaka 10 år. Och vi pratade att man behöver utveckla för en specifik hårdvara om du vill köra för Segas grejer eller för Nintendos grejer. Jag vill väl tro att som indie-utvecklare idag så har man nog aldrig haft det bättre. Eller vad säger du, Magnus? Alltså, jag förstår ju Johans vurm för indiespel, och den har du alltid haft, Johan, och du är stor cred till dig för det. Och det Steam har gjort för indieutvecklarna, det har ju varit helt underbart, men den här typen av tjänster som vi pratar om nu då med EA Access, det är precis som du säger, den riskerar ju att tränga undan dem. Folk kan skaffa ett abonnemang för EA Access och sen så, ja, då har man inte råd att lägga de extra kronorna på de här i många fall riktigt nyskapande och välgjorda indiespelen. Jag vet att Jepp också vill in och han hoppar lite här i stolen, men alltså, jag vet inte om jag håller med heller där, Magnus, för att jag tror att det här skulle kunna möjliggöra fler spelköp för många. Att du betalar 300 spänn och får B-titlarna, vad ska jag kalla den för, förra säsongens huvudtitlar från EA, vilket kanske gör att du inte behöver lägga 1200 spänn för 2 spel från EA. Du kan hellre lägga 300 kronor indiespel och 300 kronor EA-prenumeration och sen köpa ett EA-spel som är primetime-spel. Jag tror att det här skulle kunna faktiskt hjälpa indiescenen lite. Nej, men så kommer det ju aldrig bli. Nu snodde jag ordet här. Men ja, det gör du helt rätt. Så kommer det ju aldrig bli. Folk kommer ju säga att, men vadå, jag får ju alla de här spelen för 300 spänn per år. Jag kan ju inte betala 150 spänn för din jävla indie-titel. Mm. Dra åt pipsvängen nu och så plöjer ner 17 timmar B4 istället. Okej, du tänker att deras värde går ner också. Ja, precis. Alla spels värde går ner på att man förminskar spelet. Och en aktör som EA tjänar ju på det såklart. För de har så många titlar också, så stor bredd bland sina titlar, att de har möjlighet att göra en sån här sak. De kan pressa ner priset för att de vet att de tar igen det med volym. Men mindre aktörer har inte det. Ska jag låta Jeppe säga lite här också? Han vill verkligen komma in. Tommy, du kör Google Music, va? Mm, just det. Play Music All Access. Ja, just det. Det fina namnet. Det är en prenumerationstjänst. Korrekt. Köper du mycket singellåtar på andra tjänster? Som inte finns där? Jag köpte just nu senast Coldplays album. För att annars var jag tvungen att vänta 2 veckor. Och så jobbar inte jag med Coldplay. Utan jag köpte deras album så jag fick den tidigare. Men den fanns bara inte i Google Music? Nej, utan jag tror faktiskt att det var Coldplay själva som förhandlade fram att det skulle inte ligga på streamingtjänster första 2 veckorna. Spotify hade du inte heller den för den senare. Okej, okay. Nu är Coldplay motsatsen till indieband så att säga, men du köper ingen musik i övrigt? Nej. Du nöjer dig med det som finns där helt enkelt? Ja, och även om frågan kommer vara ledande för din sida så har du att göra den med... Den är väldigt ledande redan. Nej, men det har bara att göra med att jag söker, det här kan du inte skälla på mig för, jag söker väldigt sällan ny musik. Jag tenderar att lyssna på när jag kodar så är det lite Daft Punk, och när jag vill lyssna på den diskar så är det Coldplay. Alltså jag letar inte aktivt. Är en prenumerationstjänst rätt för dig i det fallet? Det är tillgängligheten som jag köper. Att det finns på alla mina enheter, alla playlister på samma ställen, allting finns bara i synk. Det är det jag köper. Inte utbudet. Okej. Okay. All right. Det är enhetsmängden som ställer till det för dig? Enhetsmängden som i... Att du har så mycket enheter så att det är enklare för dig att hålla dem i synk med en prenumerationstjänst än att köpa det, de låtar du vill lyssna på och synka så, manuellt. Som jag slogs genom åren med att försöka ha musikbiblioteket hemma på min hemmasystem och sen försöka synka playlist. Så kom mobiltelefoner in i bilden och allting bara gick helt åt helvete med allting. Sen kom Spotify och löste delvis mitt problem, men Spotify har ju inte allt som jag vill ha. Och då kom Google Play Music All Access som en knight in shining armor. Så att jag kan komplettera det med min egen musik till mitt privata mål. Det är ju guld. Och jag laddar upp en låt till Google Play Music som jag lagligt äger. Och vips så ligger den på min Android-enhet. Den ligger på tvn där nere. Den ligger överallt där jag vill ha den.
Ja, vi bara fortsätter på spåret Coldplay. Nu har vi ska inte hålla oss så långt borta från spelämnet här. Men... Vi kan prata Coldplay hur länge du vill, Jesper. Ja, jag vet det. Ja. Det finns enligt Magnus här fortfarande inte på Spotify. Magnus har medlat mig vid sidan om här. Och jag som är lite halvt Coldplay, ibland så sticker de ut och gör saker jag tycker är okej. Att det inte finns på Spotify har ju drabbat dem genom att jag inte lyssnar på dem. Hade skivan funnits där så hade jag kanske lyssnat på dem. Men jag tänker inte aktivt gå ut och leta reda på skivan någonstans. Och den liknelsen tror jag fungerar lika bra med ett spelabonnemang. Har du köpt EA:s prenumerationstjänst så kommer du egentligen, i och med att det är EA så är det per definition inga indie-titlar i den. Och då är man liksom nöjd med det utbudet som finns där. Och då, om det inte dyker upp något spel man verkligen har någon sorts gammal känslomässig anknytning till att det där måste jag spela, likt säg Coldplayens indie-motsvarighet i spelform så att säga, som du vet att du kommer köpa. Men jag måste fråga, varför utesluter det ena det andra? Jag förstår Johans argument att det kan sänka det fiktiva värdet i folks huvuden på indie-spel. Det köper jag väldigt hårt, men jag menar, alltså att jag tror att det kommer vara bra ur det andra perspektivet, att istället för att man lägger 1200 spänn på FIFA 14 och Battlefield 4 så behöver du bara lägga 300 spänn på dem nu och kanske ha pengar över i din 1200 kronors spelpott och faktiskt kan köpa dig lite indiespel också. Fast det är inte därför man ska få en prenumerationstjänst. Det är ju för att det är en bra deal. Du sparar pengar på det. Då vill man ju inte bränna pengar efter det. Det ena, jag utgår för mig själv, vilket är det enklaste att göra med att argumentera med någon. Det här betyder för mig att jag kan få tillgång till mer EA-titlar billigare och det ger mig mer finansiella medel att köpa andra grejer, kanske indie-titlar. Magnus? Mm. Jag är inte riktigt med på ditt spår, Tommy. Det behöver man inte vara. Nej. Min upplevelse av det här, det är att EA kommer att alltså, knuffa undan möjligheten för många användare att överhuvudtaget upptäcka indie-titlar. Därför att EA vill göra det så bekvämt som möjligt för dig att hitta de spelen som EA tror att du vill ha via ett och samma ställe. Steam har gjort detta jättebra, men man har sina indie-titlarna finns där överallt. Men om du tittar på ett annat bra exempel på som motsvarar Steam, det är ju egentligen Xbox Live Gold som också har sedan några år tillbaks börjat erbjuda indie-titlar. Från början var det ju bara de här stora drakarna som släppte sina spel där. Men alltså, jag tror att de kommer inte att få den här självklara platsen som de får i till exempel Steam. De kommer att knuffas undan helt enkelt. Det kommer inte att bli lika lätt att hitta dem. Och då är man som människan som bekant är lat. Och man plockar de här som man ändå har betalt för. Men alltså, sen måste man ju, jag kan lägga mina kort på bordet och säga att jag äger ju inte många indie-titlar i Steam heller. Bara för att det finns mycket indie-titlar där. Jag köper ju bara AAA-titlar på Steam också. Om jag ska vara ärlig. Det finns några undantag naturligtvis. Likaväl som det finns några undantag när jag köpte Shadow of Light då, till exempel. Men det är mycket bättre att säga Max Brotherhood har köpt också. Det är ju en indie-titel. Men du, alltså, Steam måste ju ha varit ett jättebra sätt även för dig att få upp ögonen för mycket indie-titlar. Jag har inte köpt någon indie-titel från Steam. Nej, men det var inte riktigt det jag sa. Jag tänkte, men du måste ändå ha sett mycket indie-titlar och liksom fångat upp namn. Titta på, körde Origin till exempel, som är den här hemska klienten som EA har på desktop. Så ser du ingenting sånt där. Ja, alltså när Origin är ett nödvändigt ont, det måste jag ha för att kunna spela Battlefield 4 snarare. Ja, till och med Battlefield 3. Ja, men det är så enkelt är det. Så det köper jag helt och fullt ut. Säg Johan, så här. Jag bara släppa in Johan här. Du har väl plockat en herras massa indie-titlar via Steam, gissar jag. Mm. Det har du. jag funderar på vart du vill komma med det. Men ja, det har jag. Det är väl ett jättebra sätt för dig att upptäcka indie-titlar. Ja, absolut. Och som jag var inne på tidigare, och även jag gillade Jespers analogi där med HBO Nordic, att se bara på mitt eget beteendemönster, så letar jag ju exempelvis efter tv-serier idag först på HBO Nordic, sen på Netflix och sen någon annanstans. Och det är ju bara baserat på att man som
användare är lat. Så att man tittar på dem. Jag vet att jag betalar för de här. Jag vill få ut så mycket värde som möjligt ur de här tjänsterna som jag redan betalar för. Då tittar jag ju såklart där först om det finns något trevligt att titta på ikväll. Och på precis samma sätt så befarar jag att det kommer ske i spelbranschen då, uppenbarligen. Eller det är uppenbarligen på väg åt det hållet. Och jag gillar inte det. Bra summerat tycker jag, Johan. Jag håller med i det ni säger också. Jag tror och hoppas inte det kommer bli så stort problem. Men det vore sjukt tråkigt om det faktiskt... Om många indiespelsutvecklare är tvungna att lägga ner. Delvis då på grund av EA Access. Sen så vet vi ju inte om detta överhuvudtaget kommer komma till Sverige. Eller om det bara är för USA. Prenumererar du om det kommer? Jag vågar inte säga ja. För jag kommer få skäll här. Men ja, det kommer jag göra. Nej, för att alltså... FIFA 14 räcker ju som... Alltså jag vill inte betala 600 spänn för FIFA 14. Men jag kan ju tänka mig att betala 300 spänn per år för att kunna spela några gånger per år när ni är hemma hos mig till exempel. Men om 2 månader kan du köpa det för 119 spänn på Eleganten för att då FIFA 15 kommit och det är FIFA 14 omodernt. Då är det ju lugnt. Ja. Jag hoppas på att FIFA 15 finns hos EA. Det här är ju en ganska bra pollfråga. Det kan vara så att... Sen ska jag också nämna att speltid är en dyr kommoditet i min familj. Utan alltså, när jag väl spelar så... Jag har så inte måste tid. Det vara AAA. Nej, så måste det vara ett spel jag verkligen vill lira. Det här kommer bara låta skitkonstigt. Men jag har inte riktigt tiden att snesatsa på ett spel som kanske inte var så roligt i slutändan. Utan jag spelar de spelen som jag vet att jag kommer att ha kul med. Men då kan ju inte en sån här prenumerationstjänst vara bra för det. För då kommer du bara sitta där med massa spel som du inte vill spela. Då är det samma problem som Google Music egentligen. Om du spelar samma spel hela tiden fast du har en värld av andra spel. Ja, i Google Music så var det tillgänglighet, Jesper. Mer än utbud. Som det jag köper. Ja, men det är för att du har många enheter och byter enheter ofta. Ja, just det. Men din Xbox det kommer ju stå där. Ja, exakt. Det här kanske är precis det som passar dig, Tommy. Möjligtvis. Sen så, jag hade ju hellre sett att det var en motsvarande Netflix istället för en HBO, för att dra liknelsen. Alltså, det var kul att få mer än bara EA-grejer. Men ni menar alltså på att ingen av er kommer att skaffa, ni har inga Xboxar i och för sig. Detta finns i PS4. Ja, men det är precis det du pratar om där. Då, det är där det stora skillnaden är. Hade det varit Netflix för spel, då hade det varit på. Men säg så här då, att detta finns i PS4 imorgon. Ingen av er hade köpt det. Inte EA, nej. Magnus? Nej. Och Johan, av principiella skäl i alla fall. Ja, jag hade nog inte ens köpt det om det varit en Netflix-variant. Tror jag. Jag vet inte. Spel för mig är en sån här riktig samlargrej. Jag vill gärna samla på mig de här spelen. Jag vill att de ska kunna ligga kvar i en konsol. Precis som en NES-konsol ligger nerpackad i en låda i förrådet med alla spel. Så vill jag liksom att mina spel, när jag packar upp min PS3 eller PS4 om 25 år och ska spela det med mina tonårsbarn då vill jag kunna sitta och packa upp det och spela det och skratta lite åt grafiken i Last of Us. Ja, faktiskt. Jag är förvånad. Okej. Ja, jag köper det. Säkert det. Men det var skönt att vi är olika, så vi kan prata om det. Det ska vara kul att fråga i veckans poll detta. Nu är detta veckans poll, ska jag nämna direkt, så ni vet om det. Men vi kan spara lite på detta, för jag är nyfiken på... Jag kan ju vara en minoritet, men jag vill tro att jag är en majoritet. Man kan ju alltid ge sig in i forumet om man är sugen på att diskutera det här nu. Mycket bra, mycket bra. Forum.ray.se. Det där var ett kort ämne på 45 minuter. Så att då ska vi avrunda, va? Känns nästan dags, va? Tycker det. Förra veckans poll ska vi gå igenom. Det var, eller veckans poll, förlåt mig. Förra veckans poll tar vi i början av showen numera. Veckans poll, hur ofta laddar du din mobiltelefon? Frågetecken. Och alternativen ni får svara på är en gång per dag, mer än en gång per dag och mindre än en gång per dag. Och här har vi någon form av snitt, kan man säga. Ofta. Ibland är det mer, ibland är det mindre. Så är det. Mellan tumme pekfinger. Ja, men lite så. Sen så har jag ju en tendens att byta mobiltelefoner lika ofta som de andra byter boxershorts här i showen. Så att jag börjar fråga, hur ska jag tänka med olika mobiler? Tänk inte så dem, utan bara rösta. Och då får man ju rösta utifrån sitt nuvarande situation. Eller hjärtat. Rösta med hjärtat. Det tycker jag låter som en bra grej. Vi har väl inget annat att ta innan lite outro här, va? Nej?
Nej, det är väl slashat.se/social för lite länkar till bloggar och Twitter och Facebook och sånt. Och så naturligtvis forum.array.se som Tommy nämnde alldeles nyligen. Och naturligtvis slashat.se/donera om man tycker att vi gör ett hyfsat jobb värt en liten slant. Och är man på medeltidsveckan så kan man väl alltid bara plinga till och säga hej. Om man ser high five på den. Finns det high five samlings? Alltså vi är ju 3 stycken där. Det kan förtjäna en badge. Det är potential. Tycker jag inte. Det känns helt ja, just det, du är, kommer du aldrig kunna ta då? Eller? Men jag tycker så här, åk förbi mig imorgon så får ni en fulladdad mobil med high five och mitt konto förinstallerat. Du vill verkligen ha en badge. Så då är jag ju där in spirit. Så att säga. Ja, det är sant. Ja, nej, men såklart, gå high five. Om inte de här 3 grabbarna så high five varandra, för det är öppet och tillgängligt för alla. Sedermera. Och sen också under veckan här nu, kanske redan i morgon eller någonting, så kommer forumet byta. Flytta, alltså det kommer vara precis likadant som det har varit innan. Det kommer bara delvis vara nere tills DNS:erna byter, men då kommer du få ett vänligt meddelande som säger att hej, vi har flyttat, din DNS kommer snart uppdateras. Det brukar gå ganska fort nu. Förr i tiden så var det upp till 48 timmar för DNS-propagering att rulla ut på nätet. Nu handlar det om... Svettades man? Ja, fy fan, man gjorde fel eller någonting. Bara, hopp, det var ju bra jobbat, Tommy. Men nu är det ju handlar om sekunder oftast, minuter kanske om det tar lång tid. Men det finns alltid någon jobbig jävla företags-DNS någonstans, typ på Volvo eller någonting, som kör 48 timmars uppdateringar. Då är det bara att vänta snällt, om det skulle vara så. Mm. Vem andades? Var jag hoppas att alla andas. Ja, alltså jag andas ju hela tiden. Alltså. Var det något speciellt tillfälle? Nej, det kändes som att någon ville söga efter luft för att säga någonting. Säger ingenting så kommer jag säga hej då, men innan vi säger hej då, så ska vi faktiskt, det är sällan vi uppmärksammar våra kära lyssnare, men nu är det ju så att 2 riktiga hardcore slashat fans, Jessica och Rickard, har ju gått och gift sig här. Woop woop! Woop woop! Det måste vi ge dem en liten nudge från våran sida. Grattis till bröllopet till er och grattis till resterande lyssnare för att ni har genomlidit ett slashat, den här fruktansvärt sköna värmen vi har den här kvällen. Ni får ta hand om er så tar vi hand om oss, så syns vi igen nästa vecka. Ha det gott! Hej då!